till fredag kväll och det är det dags att åka och se Stripes på Stenhusbaden. Årets dansband på toppen igen. Det ska bli en riktig toppenkväll. Nu är vi 20:10 och det börjar bli dags att ge sig iväg till Stenhusbaden. Vi bara väntar på danstjejerna att de ska komma här och kliva in i bilen så vi ska kunna ha något att pyssla med ikväll. All right, då sätter vi oss i bilen och åker iväg. Här på Stenhusbaden och här står det bilar på kanterna och överallt. Och det gäller verkligen att vi ska ha tur att någon har åkt någonstans så att vi får stå. Det är det enda vi kan göra, va? Vi får stå och vänta lite. För det ser väldigt tjockt ut med platser här, va? Det kanske finns någon, det bara kör utan att stå. Och då är vi framme vid Stenhusbaden. Det är bitande vinter ute och det blåser, börjar ändra det till sydliga vindar. Och kallt och vinter är det. Men vi har inte lång vit bet att gå in. Nu går vi in och ser vad som ska hända här inne ikväll. Lätt, här sitter de och äter överallt. Det finns inga bord hela här. Det är massor med bord och inga de höga och ingenting. Det är inte 17 vad vi ska sitta med. Det är tillfrågan innan det har kommit igång här. Det är som vanligt stökigt och mycket folk. Massa grejer. Här kan man ju gå och ta bröd om man vill. Kaffe och allt möjligt. Här har det varit mycket grejer. Ska jag välta bort sedan. Vi har uppställt det här och det är dags att sätta igång dansen. Ja, mina vänner, då ska vi i Stripes hälsa er som har varit kommit och käkat julbord och grejer. Nu behöver vi dansa lite grann och få bort lite av det där goa som vi har ätit här. Så vi tänkte dra igång dansen. Ni får gärna bjuda upp så mycket ni vill och vi gör det till en låt som heter Jag har hört att du har någon annan. Jaha, då sätter de igång. Nu blir det snart fullt på dansgolvet. Stop.
Anders ska sjunga en countrylåt som heter Jag är ensam, och efter det så blir det mera country. Tre goda skäl att stanna nämligen. Lite bättre fart. Oh,
diskoteket så får ni dansa vidare. Lite rörliga bilder också. Så man ser vad det är för någonting eller hör vad det är för någonting. I kaoset. Det är så mycket folk här så att man kan tro att det inte får plats med. Det är snart som packade sillar här, men nu är det paus och vi drar oss. Flaggorna, att vindarna har vänt och det börjar blåsa sydliga vindar, men det är ganska kraftiga vindar och det blåser en hel temperaturen har sjunkit till 3 grader, ja. Men det är fortfarande lite kyligt ute. Och klockan är 23:38, ja. Och då drar vi hemåt från Stenungsbaden. Eller ska vi åka ner? Vi har kommit hem till Oxled igen och vi får väl köra in i garaget för det är fortfarande lite vinter och blåsigt som 17 är och det ska visst komma snö och det är väl bäst att vi står inne då med bilen så det slipper bli massa. Vi ser att det har börjat snöa här redan. Vi ser vad vi har vårat garagenummer här. Så kör vi in och parkerar för natten och sen efter den underbara kvällen med Stripers på Stenungsbaden. Mycket, mycket folk var det och härligt med musik och Axel och Ulla var där och alla var där och all right. Det gick fort, allting går så fort när det är roligt. Tiden går alldeles för fort, men så är det. Det blir en ny sväng snart igen. Tack och hej för idag. Temperaturen är -2 grader och klockan är 12:20.